Då säger jag välkomna hit. Jag ber om ursäkt för att vi är något sena. Och här bredvid mig sitter Andreas Granqvist. Här sitter också Erik Hamrén. Och här sitter också Irina som är vår översättare vid den här presskonferensen. Hon kommer att översätta mellan svenska och ryska och vice versa. Så, det, så att ni ställer helt enkelt frågorna på ert eget språk. Är det så man säger? Jag tror det. Ирина, варшегуд, эвшет. Добрый день. Очень рад всех видеть. Простите, что мы немножко задержались. Сейчас здесь присутствует на нашей пресс-конференции Андреас Гранквист, Эрик Хамрен и переводчик Ирина Матыцина. Прошу всех задавать вопросы либо по-русски, либо по-шведски. И начнет пресс-конференцию Эрик Хамрен. Vi ser fram emot matchen imorgon. Мы очень ждем нашего матча. Det är en riktigt viktig match, det ser vi inte minst utav uppbådet här. Матч будет очень важным. Вы видите, сколько сейчас народу здесь. Det känner vi också. Förberedelserna har varit bra. Мы тоже чувствуем важность этого матча. Была очень хорошая подготовка. Enda minus, vi fick en skada igår på träningen. Единственный минус, вчера была травма. Ja, det var Erik Johansson som landade lite olyckligt i en nickduell så att han fick en översträckning i knät. Травма произошла у Эрика Юхансона, у него растяжение колена. Lyckligtvis så är det ingen allvarlig skada. Det är lätt att korsband går en sån här gång, men lyckligtvis så är knät helt och friskt. К счастью, эта травма не очень серьезная. Повреждение связки скоро поправится. Men han är inte aktuell för match imorgon. Men han kan bli aktuell inför tisdagen så vi får se hur det ser ut de närmsta dagarna. Det är smärtan som kommer att avgöra det. Men det är ingenting som är sönder i knä utan det är mjukdelarna som har fått sig en kyss om jag säger så. Vilket smärta. Таким образом, в завтрашней игре он не будет принимать участие, но я надеюсь, в ближайшие дни он поправится. Посмотрим, все дело будет за тем, как будут восстанавливаться связки. Vi förväntar oss en riktigt tuff match. Jag har full respekt för rysk fotboll och den trupp, det lag som vi kommer att möta imorgon. Мы ожидаем сложного матча, и мы с большим уважением относимся к российской команде, знаем, что это сильная команда. Vår ambition är att försöka göra ett så bra resultat som möjligt. Självklart är 3 poäng det bästa vi kan få. Sen får vi se efter matchen vad vi har, om jag uttrycker mig så. Понятно, что мы настроены на самый хороший результат. Самое большее, на что можно рассчитывать, это 3 очка. Ну, а там посмотрим, как дело будет. Спасибо. Ja, ibland kan man börja undra om det är någon, vad heter det, förbannelse. I backlinjen överhuvudtaget har vi fått ändra mycket, men kanske mest i mittbackarna, men även ytterbackar. Så att, det betyder att vi inte kan använda Erik då, utan ha 3 andra som är tillgängliga den här matchen. Så att, hur formationen ser ut, det får ni se i morgon här. Jag tror att de vill lära att vi använder mikrofonen också, det finns en där och en där. Во-первых, прошу всех использовать микрофоны, которые есть. А что касается ответа на вопрос, то вопрос касался отсутствия Эрика Юхансона. И здесь нам придется произвести какое-то перераспределение. Мы посмотрим, в какой степени будут заняты 3 остальных, которые остались в команде. Som du sa så börjar vi bli van med det här. Och jag har sagt det tidigare, vi har gjort det väldigt bra. Under en lång tid med mycket skiftningar, inte minst mittbacksparet då, och det har inte minst spelarna gjort det på ett fantastiskt sätt och det förväntar jag mig imorgon också. Но в целом мы привыкли к различным заменам, к изменению ролей. Мы посмотрим, как дело будет обстоять завтра в средней части поля. Jag har frågat till Granqvist, jag ska inte säga Granen, som han översätter underligt. Hur känner du inför alla de här bytena som har varit av olika skäl på mittbackspositionen?
У меня вопрос к Гранквисту. Что вы чувствуете в ситуации, когда происходили различные замены ролей? Det är klart inte optimalt att behöva byta det till, framförallt inte i centrallinjen. Men vi har spelat ihop ganska mycket, alla de som är här förutom Alex då, som är ganska ny. Men det ska inte vara några större problem. Vi är ganska vana på detta sen klubblaget. Det är alltid skador, avstängningar och sådana saker. Så det ska inte vara några större problem. Ну, понятно, что это не оптимальная ситуация. Понятно, что все замены, они всегда приносят дополнительное напряжение. Но мы привыкли к этому. У нас в клубной игре часто такое происходит. Так что я думаю, что все будет хорошо. Det pratas väldigt mycket om, det är en fråga till Begge egentligen. Det pratas väldigt mycket om bland er själva, inte minst om att ryssarna kommer att ösa på framåt. Är det spekulativt eller är det någonting som ni tror att ni vet? Vill du ta upp frågan? Förlåt, jag förstår inte frågan. Извините, jag inte поняла вопрос. Det har pratats mycket om att Ryssland kommer att anfalla väldigt mycket snabbt och intensivt. Mm-hmm. Är det spekulativt eller är det någonting som ni vet? Много говорят о том, что Россия будет играть в активной нападающей тактике. Как вы думаете, это спекуляции или под этим есть какие-то основания? Men det kan jag aldrig veta innan en match hur det ser ut, men det är ju det vad vi förutsätter med tanke på dels filosofi hos förbundskapten och dels kanske situationen som Ryssland har, så förväntade oss det, men vi kan aldrig veta. Ну, мы не знаем этого, пока не начнется игра. Когда начнется игра, мы посмотрим, но ситуация, похоже, действительно это диктует. Во-первых, это настрой главного тренера, и во-вторых, как я уже сказал, сама ситуация, она заставляет русских действовать так. Erik, hur ser du på det Zlatan sa till Olof Lund i onsdags och den uppmärksamheten det fick och den kritik Zlatan fick? Извините, еще раз повторить. Förlåt, kan du ta upp det? Ja, den är inte så lätt att förklara, men Zlatan hamnade i en ordväxling med en svensk journalist som fick stor uppmärksamhet i onsdags på hans presskonferens. Mm. Вопрос касается той перепалки, в которую Златан устроил с одним из журналистов на пресс-конференции в прошлую среду. Вопрос к Эрику. Ни, håller på med det här, spelare och ledare i landslaget och i klubblaget, tycker jag för det mesta är väldigt, väldigt duktiga på att hantera alla de här frågorna som kommer och alla dessa saker med media och så vidare. Ja, för det mesta tycker jag det är riktigt bra. Jag tycker vi med de flesta i media också har ett väldigt bra förhållande. Där det finns en ömsesidig respekt och ödmjukhet och förståelse för varandras olika jobb och olika uppgifter. Så att för det mesta tycker jag det är väldigt, väldigt bra. Sen ibland så är det mindre bra. Ibland händer det, givetvis gör det. Sen kan man då säga tycka att det ska inte hända. För det är professionella spelare och ledare. Men det händer, och det händer för att vi är människor. Människor med känslor också. Där har du väl svar på den biten. Det kommer att fortsätta hända också. Det har hänt många gånger tidigare och det kommer fortsätta hända tidigare. Ingenting som vi önskar, givetvis, men det kommer att hända. Men återigen så tycker jag för allra mesta situationerna så finns det en väldigt bra ömsesidig respekt och förståelse för varandras jobb. Tycker du att Zlatan gick över gränsen? Förlåt, jag måste översätta det. В этой ситуации все задействованные участники, то есть и игроки, и тренеры, делают все возможное для того, чтобы урегулировать ситуацию. И я должен сказать, что до сих пор нам всегда удавалось урегулировать все ситуации хорошо. И дело в том, что у нас хорошее отношение со средствами массовой информации. Кроме того, мы испытываем взаимное уважение и понимание как бы особенностей друг друга. Конечно, такие вещи не должны происходить, но все мы люди, у всех у нас есть свои чувства. И несмотря на то, что все это будет происходить, я все-таки надеюсь, что взаимное уважение, оно сыграет свою роль здесь, и все будет решено. Не рады поставить precis vilka frågor ni vill. Но вы можете задавать любые вопросы, какие хотите. Och det respekterar vi också. Men vi har också rätt att svara som vi vill. Och också välja om vi inte vill svara. Och jag tyckte jag gav det svaret alldeles nyss på den här frågan.
Мы, конечно, понимаем, что вы можете задавать любые вопросы, какие хотите, но и мы можем отвечать так, как мы считаем нужным. И я считаю, что я ответила на ваш вопрос, хотя, не знаю, удовлетворены ли вы моим ответом. И вы разговаривали со Златаном, да? Окей, фуга дай. Еще там вопрос. Andreas, du är tillbaks i Ryssland på hemmaplan, men även om det inte är din riktiga hemmaplan. Har du haft kontakt med de kamrater du har i Krasnodar? Vad har ni sagt i så fall? Hur är den förväntade anstormningen, tror du? Andreas, вы сейчас вернулись в Россию, и хотя это не ваша родина, но страна, имеющая для вас сейчас большое значение. Общались ли вы с вашими товарищами по команде, и если да, то что они вам сказали? Ja, det ska ju vara i Moskva, fin arena. Det kommer bli en rolig match. Men det ska ju vara här, tillbaka i Ryssland. Moskva, fantastisk arena. Snackat lite med Smolov som spelar i Krasnodar. De ser fram emot matchen. Det är klart att det är en nytändning för Ryssland med en ny förbundskapten. Det har varit lite småpikar, så vi får se. Vi hoppas på ett positivt resultat imorgon och då har vi ett otroligt bra grepp i gruppen. Så. Jag förväntar mig att de kommer att trycka på offensiva, men jag, som jag ser det har vi goda möjligheter att få ett bra resultat. Ну, мне приятно снова оказаться в Москве. Здесь прекрасный стадион. Я разговаривал со своими прежними, со своими товарищами по команде российской, и понятно, что в российской команде сейчас сложная ситуация, новый главный тренер. Но я считаю, что мы будем делать все от нас возможное. Мы настроены очень позитивно. Я знаю, что думаю, что Россия будет использовать наступательный стиль игры, но у нас все есть шансы для хорошего выступления. Вопрос Эрику Хамрину. Эрик, принято считать, что Швеция с Ибрагимовичем и без него – это две разные команды. Согласны ли вы с этой точки зрения? У вас действительно две разные команды со Златаном и без него. И какую мы увидим в субботу? En fråga till Erik. Man brukar säga att svenska laget med Ibrahimovic och utan honom, det är två olika lag. Vilket stämmer det och vilket av dem kommer vi att se nu på lördag? Vi har en spelidé, ett grundspel som vi försöker spela med oavsett vilka som spelar. Ну, у нас есть командная игра, которую мы стараемся показывать независимо от того, кто принимает участие в команде. Ну, självklart blir det en stor skillnad om vi har en världsspelare med eller inte. Но понятно, что большая разница, принимает ли участие в команде игрок такого высокого класса. Я tycker vi har visat ett antal matcher när han inte har varit med att vi har klarat det bra också. Но есть достаточное количество матчей, в которых он не принимал участие, которые мы все равно отыграли на высоком уровне. Även det alltid självklart är skillnader i så att säga individuella färdigheter och så vidare som avgör. Och det är inte bara med Zlatan, det beror på andra spelare också som är med eller inte med. Но, безусловно, разница в подготовке игроков существует, и это касается не только Златана, но и других игроков высокого уровня. Понятно, что для команды важно, принимают они участие в игре или нет. En fråga till Andreas Granqvist. Hur mycket snackar ni om EM och slutspelet i Frankrike? Med tanke på läget i gruppen ser rätt bra ut. Det känns som det ska till en smärre kollaps här, att ni ska missa det. Förlåt, vill du ta upp det en gång till? En fråga till Andreas Granqvist. Hur mycket pratar ni om EM-slutspelet i Frankrike som kommer här i sommar? Вопрос к Андреасу Гранквисту. Как много говорят, сколько, как, в какой степени говорят в команде о финальной части чемпионата, которая будет играться во Франции? Det är klart att alla vill komma till Frankrike och EM, men vi har full fokus på de här två matcherna först och främst. Tar vi 6 poäng så är vi klara och då kommer det vara mycket roligare än om vi inte tar 6 poäng. Så, men det är klart att vi har en bra situation, 4 poäng framför Ryssland och ett bra resultat imorgon gör att det ser väldigt bra ut. Men först Ryssland imorgon, sen kan vi kanske mer prata om EM och Frankrike. En till fråga, det kommer bli... Я могу перевести, да, вот.
Конечно, мы сейчас настроены прежде всего на победу в этом матче, и хотя мы очень ждем выступления во Франции в финальной части, понятно, что сейчас преимущество в 4 очка над Россией, оно играет важную роль, но все равно важно, получим ли мы еще 6 очков или не получим. Так что сейчас рано пока говорить о финальной части чемпионата, хотя мы об этом и думаем. En till fråga till Granqvist. Det lär väl bli Micke Antonsson som kliver in nu istället för Erik Johansson. Vad betyder att ni har spelat rätt mycket tillsammans tidigare och hur ser du på ert samarbete? Vill du ta upp det en gång till? Förlåt. Vi kör oss, пожалуйста. Det lär bli Mikael Antonsson efter Köpenhamn som kliver in istället för Erik Johansson som är skadad. Och ja, vad betyder att ni har spelat så mycket tillsammans tidigare och hur ser du på ert samarbete i backlinjen? Du menar att han har spelat med Mikael Antonsson tidigare? Mm. Вопрос касается того, что вместо травмированного игрока Юхансона сейчас будет играть Микаэль Антонсон, и Андреас Гранквист и Антонсон играли вместе на задней линии. Как это может сказаться на игре? Ja, nu får vi först se vad Erik väljer, men om det skulle bli Antonsson så det är klart att det är skönt att spela med ett antal matcher innan. Och Antonsson är en väldigt klok spelare, väldigt lugn spelare och det är ganska enkelt att spela bredvid honom. Så vi får se när vi får laget imorgon förmiddag hur det ser ut, men det känns tryggt om det blir Antonsson bredvid. Но мы завтра узнаем, будет ли это он или нет, но если это будет он, то он очень надежный, спокойный игрок, и с ним играть было бы приятно. Erik, ni har spelat en del av er bästa fotboll och mest effektiva fotboll när ni har haft kniven på strupen. Nu känns det som att ni har nästan en matchboll att slösa bort här. Hur får man upp liksom, motivationen på samma nivåer som när ni har spelat som bäst? Вопрос касается того, что были много матчей, которые шведской команде приходилось играть в состоянии очень жесткого прессинга. Этот матч не настолько ответственный для шведской команды. Как обстоят дела с мотивацией? Ja, det är ingen utav oss som tror att det är klart och att vi är redo för EM som då antyddes från någon utav er här. Absolut inte. Vi vet hur situationen är, vi vet att det var en bra förutsättning här, men vi vet också att det kan vara en helt annan förutsättning efter den här matchen, efter de här två matcherna i den här samlingen. Så att no, du kan. Ну, все не так определенно, как вы считаете. Понятно, что у нас есть хорошие предпосылки, но это не значит, что мы уже полностью оказались в финальной части. Så att hitta några problem med motivationen, det kan du lita på att det inte finns. Det är högmotiverad och det är hög, så att säga, anspänningsnivå imorgon när vi spelar den här matchen, precis som det skulle vara vilken avgörande match som helst. Så det är en avgörande match för oss imorgon. Så att det är ingen skillnad med i den här avgörandet i det här EM-kvalet som det var då i VM-kvalet senast eller EM-kvalet för ett antal år sedan. Så att nej, vi ser det som en väldigt, väldigt avgörande match med återigen knivar på strupen. Det har man som förbundskapten och som spelare varje match i ett kvalspel. För det räcker med ett misstag eller ett dåligt resultat så ligger du dåligt till. Och det vet vi från matchomgång nummer ett. Мотивация никак не страдает от того, что завтрашний матч не является для нас, как вы еще говорите, там, самым решающим, потому что, на наш взгляд, решающим является каждый матч, и каждый матч мы стараемся играть так, как будто бы мы играли с ножом в горло, потому что любая ошибка, она может быть чревата серьезными последствиями. För Granqvist då, du möter förmodligen Juba i morgon igen, en speciell spelare, en speciell fysik. Vad har du för erfarenhet av att slåss med honom? Вопрос к Гранквисту касается Juba. Да, игрока российской команды Дзюбы, да? Я правильно произношу фамилию? Что это бетре уттал и какой у вас опыт игры с этим противником? Я мотал ett antal matcher innan han spelade Rostov och nu spelar han i Zenit, så det är en otroligt stor stark spelare.
mycket farlig på inlägg, så det gäller att vi är vaksamma och försöker stoppa inlägg så snabbt som möjligt. Och sen är det viktigt att andra bollar runt omkring han, för det kommer att komma otroligt mycket löpningar. Så det gäller att vi är vaksamma, men har spelat mot ett antal matcher så jag känner till han ganska bra. Это сильный, крепкий игрок, поэтому мы всегда внимательно относимся к его игре. И хотя я уже много матчей играл в тех командах, где он играл против тех команд, где он выступает, но понятно, что я его технику игры хорошо знаю, но мы будем внимательны к тому, как он будет играть. Fråga till Andreas. Albin Ekdal säger att ni är ett bättre lag än Ryssland och att ni också är bättre spelare för spelare. Du som kan dina ryssar. Stämmer det? Förlåt, vill du ta det en gång till? Ja, Albin Ekdal. Albin Ekdal? Ja, okay. Säger att Sverige är ett bättre lag än Ryssland och att Sverige också är bättre spelare för spelare än Ryssland. Альберт Экдаль говорит, что шведская команда лучше, чем российская, и что игроки шведской команды лучше, чем российской. Так это или не так? Det är alltid bra med självförtroende. Jag håller en lite mer diplomatisk svar. Jag vill tillbaka till Ryssland efter den här matchen. Så. De har otroligt stark lag, mycket bra spelare. Men de har hemmaplan, så det är klart att de kan man väl säga lite favoriter. Men om du sa spelare för spelare så tycker jag det är ganska jämnt. Vi har rätt så bra spelare också och det har de också, men vi får se imorgon, förhoppningsvis vinner vi och då kan vi backa upp Albins presskonferens då, eller hans svar i mixad innan träningen. Ну, здесь мне нужно быть дипломатом, мне же возвращаться потом в Россию, поэтому я хочу сказать, что насколько русская команда сильна, я считаю, что и команда сильная, и игроки в этой команде тоже сильные. А насколько верна характеристика Альберта Экдаля, я не могу сейчас сказать. Давайте вопрос, к Эрику Хамрину. Скажите, пожалуйста, ни для кого не секрет, что эта игра будет дебютной для Леонида Слуцкого в качестве главного тренера сборной России. В связи с этим вопрос, сложно ли готовиться к игре против команды, которую вы фактически ни разу не видели, и держите ли вы вообще в уме то, что у России новый тренер, при своих болельщиках обычно команда играет лучше? Det är så att det är en fråga till Erik. Ryssland har en ny lagkapten, Leonid Slutsky, och det betyder att ni kommer att spela mot ett lag som ni egentligen inte känner till. Och det är klart också att om något lag spelar på hemmaplan så spelar det också lite bättre kanske än det brukar göra. Vad tycker du om det? Ja, vi vet att det är en utmaning för oss, för att vi vet ju inte hur Ryssland kommer att spela. Vi hade Ryssland väldigt bra scoutade under Capellos tid. Ну, понятно, что для нас это серьезное испытание. Мы не знаем точно, как будет играть российская команда, потому что, как русская команда играла во времена Капелло, мы довольно хорошо знали. Nu har vi inte fått sett Ryssland spela. Med nya förbundskapten här då. Så det blir lite mer att gissa. Как российская команда будет играть с новым главным тренером, мы не знаем, но будем гадать. Men vi förväntar oss en riktigt, riktigt tuff match imorgon. Som Andreas sa här också, som han har pratat med en klubbkamrat, så har de nog fått en hel del energi in i gruppen och hemmaplan är alltid en fördel, så jag ser också Ryssland som en favorit imorgon.